Välkomna tillbaka till Båstad och Centerkorten där Johanna Larsson och Rebecca Pettersson precis har tränat. Johanna går ju in här senare i eftermiddag. Glädjeämnet igår är naturligtvis Rebecca Petterssons seger. Ja, det var roligt. Det var ju faktiskt första gången som Rebecca går in i en match på VTA-nivån där det är lite 50-50 förutsättningar. Tidigare har hon gått in och haft allting att vinna, ingenting att förlora. Så att det är starkt att ta hem en sån match och viktigt för framtiden. Övriga svenskor åkte ut, Sofia Arvidsson och Susanna Celic som på förhand hade tufft motstånd. Ja, Sofia Arvidsson inte så mycket att säga om, hon spelar mot en spanjorska liksom, och Sofia är ju bättre på snabbare underlag. 20 år gammal från Örebro, Sverige. Här är Susanne Celic! Susanne Celic, hon gör sin första match i en huvudtävling på VTA-nivå och förlorar, och det är egentligen inte så mycket att säga om naturligtvis, men jag tycker hon har grepp om första set, hafsar bort det lite med en del grova missar på forehand, och hade hon fått till ett skiljesätt åtminstone mot Kokolova så hade det kunnat bli en annan historia. Samtidigt, jag tycker Susanne är 20 år, det är hennes första match i huvudtävling, så jag vill inte vara allt för kritisk. Vi har ett riktigt starkt startfält i årets Collector Swedish Open, det vet ni, och i synnerhet kanske idag onsdag, det andas inte så lite Grand Slam över den här turneringen idag. Nej, det är verkligen. Det är 22 Grand Slam-titlar som går in här, och Samantha Stosur har tagit en av dem 2011 i US Open. Och senare kommer alltså världsettan, den suveräna ikonen Serena Williams att spela här. Johanna Larsson, vilka förhoppningar ska vi ställa på henne idag? Hon är ju Sverige-etta och högre rankad än sin motståndare Rachel Hogenkamp, så att det är väl klart att Johanna har ett favoritskap att infria. Samtidigt ska vi komma ihåg att hon har haft en ganska lång skadeperiod och inte riktigt kommit in i matchtempot efter det kanske. Nu gick hon till final förra veckan i en ITF-tävling i Tyskland, men det är en annan nivå, så att det är klart. Det kan bli tufft. Vi ska höra lite vad Johanna sa när vi träffade henne igår om hennes tennisår så här långt. Ja, jag hade en fantastisk start på början av året här, och sen så fick jag tyvärr ta några veckor off på grund av armbågen som spökade lite för mig. Men nu är jag tillbaka igen, och det är bara att fokusera framåt och inte titta så mycket på det som har varit, utan känner mig i bra form och ser fram emot här nu nästa vecka. Så att jag ser framåt och är spänd på veckan. Men det är inte bara på centerkorten vi har fina matcher idag, utan även här borta på bana 1 väntar ett par intressanta möten. Ja, det visar ju också hur bra dagens spelprogram är. Jag menar, Jana Sepolova, hon slog ut världsstjärnan Simona Halep i Wimbledon, besegrade förra året Serena Williams, och är en sån här upcoming star, och att hon får spela på bana 1, det visar att det är hård konkurrens om platserna. Likadant Mona Bartel, titelförsvarande tyskan, spelar också på bana 1, så det finns mycket att se både på centerkorten och på bana 1. Och vi avslutar härifrån med att lyssna lite på vad Jana Sepolova sa efter hennes match igår. Hej hej. Hey, when do you think, when are you ready to take over after Serena and the other older women? I hope soon. I hope soon it will be. Do you have any ranking goals for this season? I don't want to say ranking, I would like to be healthy. How do you like it here in Båstad? I mean, is it, it's a favorite tournament? Maybe you say it everywhere you are, or? Oh yeah, last year I was here first time and I really liked. And this year I was really like to play here, and I'm so happy that I can be here, because it's a really great tournament and it's best.